Hej, Thomas Lyski, fastighetsmäklare Åland. Det byggs för fullt här bakom mig som ni ser. Tre fördelar för dig som svensk att köpa en bostad här i Mariehamn på Åland. Det är tryggt och väldigt säkert. Du får dubbelt så många kvadrat som för samma peng som för många liknande boenden i Stockholm. Och hej, det är alltid nära till vattnet här på Åland. Hör av dig till oss, texta oss, ring oss nu.